Det här med oväntade möten tycker jag är så otroligt fascinerande. Och nu ska vi prata med två människor som kommer från ganska olika världar. De har aldrig arbetat tillsammans tidigare, men de är båda giganter på sina respektive scener. Välkomna hit, Sanna Nilsson och Johan Rabeus. Tackar. Nu står ni på scen för första gången, premiär 29 augusti på Malmö Opera. Hur liksom hamnade ni ihop? Hur skedde det här? Hur hamnade vi ihop? Men det var någon annan som ordnade det mötet. Ja, det är en blind date eller vad det heter. Ja. En blind date på scen. Ja, kan man säga. Precis. Men ni har ju ändå jobbat båda två väldigt länge innan ni kom till musikalscenen Dr. Zhivago. Jag tänker framförallt på dig, Johan, som har en kritikerrosad skådespelarkarriär bakom dig. Men jag vet ju att det var inte helt självklart att du faktiskt skulle bli skådis. Jag vet att du skulle kanske läsa ekonomi, du var elev i Lundsberg. Men jag gjorde det, jag gick på Handels. Mm. Du gjorde det också? Jag gick i den vägen som du vet var förväntad. Ifrån min bakgrund, men sen blev jag kär i Marion en dag. Och hon gick en skådespelarutbildning och sen kom jag in på det. Så kan det vara liksom. Mm. Hur känns det att göra musikal nu då? Kul. Kul. Väldigt kul. Jag gillar atmosfären i musikalsammanhang. Jag har varit med, glädjen att få vara med några gånger tidigare. Mm. Och det är väldigt kul. Det är liksom uppåt, det går i dur. Mm. Men inte alla sånger går i dur. Nej, det är känslan inte. Går i dur. Känslan menar jag. Ja, visst, absolut. Ja. Och det är spännande det här som du pratar om, som du var inne på där, att det som förväntades inte av dig att välja skådespelaryrket. Men jag vet att ni båda två kan man ju säga möts lite där, för att du blev ifrågasatt av din omgivning, din familj, som att du skulle välja en annan bana. Och du, Sanna, du blev mobbad i skolan för att du valde att syssla med musik och för att du var så bensäker på att du skulle bli... Ja, det var, jag kom från en liten by och det var mycket tickande och tänkande såklart och mycket åsikter om det. Och när det är så få människor som bor och sådär, så blir det väldigt mycket, det blir konkurrens och det blir avundsjuka och sådär. Så att det var så märkligt för mig att folk, vissa, inte kunde ta det eller att de inte kunde vara glada för att jag hade hittat någonting som jag tyckte var väldigt roligt. Mm. Men det var väldigt många som var glada också. Men just den lilla skaran, den tog hårt. Mm. Hur bemöter man då den här omgivningen som har så bestämda åsikter? Hur gjorde du? Jag gick på ännu mer. Ja. Det spårade mig, får jag nog säga, på ett sätt i efterhand. Ja, men det blir ju lite så. Man vill visa. Alltså, men det här tycker jag om och jag går min egen väg. Mm. Absolut, det här är jag. Liksom. Ja, det är viktigt. I och med att det gick bra, så att säga. Då har man ju förmåga att tycka att det var helt okej med det där motståndet. Mm. Men hade det tagit knäcken på mig, då vet jag inte vad jag hade tyckt. Liksom. Så kan det vara. Mm. Vi har en bild faktiskt från din första roll, tror jag, som du spelade när du gick på Lundsberg. Om du kollar här. Ja, just det. Vad är det vi ser här? Berätta. Vad sa du? Det var där och då som du bara... Nej, egentligen inte faktiskt. Därför att det där var ett väldigt bizarrt sammanhang. Surrealistiskt, kan jag säga. Jag förstår det. Det där är nämligen Strindbergs Fadren. Och jag spelade Laura, som är alltså rytmästarens fru. Det handlar ju om ett olyckligt äktenskap. Kampen mellan könen. Och jag var 15 år. Och spelade Laura. Mm. Och gick på Lundsbergs pojkinternat. Och då sattes det där upp. Va? Men du har ju spelat många roller som dess. Och jag tänker ju oftast på dig i rollkaraktärer som pappan i Ondskan. Och nu senast som maffiabossen i Tommy. Ja. Och vi ska titta på ett annat exempel när vi ändå har dig på tråden. På en annan rollkaraktär. Ja, berätta, vad var det vi såg? Det var en rollfigur som hette Tage i en pjäs av Stig Larsson som heter VD. Mm. Med underbara Ernst Hugo. Mm. Ja. Vi var liksom opponenterna. Vad sa du? Det måste varit fantastiskt att få jobba med honom. Underbart. Ja. Alltså, du vet, man talar ju om det där att ha mentorer och sånt där. Men han var det, absolut. Jag tyckte han var en inspirationskälla. Han var helt fantastisk. Mm. Såg du honom på scen någon gång? Nej, jag gjorde aldrig det. Nej, du...
Men Sanna, nu är ju då Johan väldigt van att gå in i olika rollkaraktärer, goda som onda. Du går för första gången in i en rollkaraktär nu. Ja, skulle man kunna säga att Johan skulle kunna vara lite av en mentor till dig? Ja, han får gärna vara min mentor. hur känns det och hur har du tagit dig an uppdraget? Ja, det känns fantastiskt roligt att få göra det. Och jag är stolt över att man får chansen så. Men ja, det var som sagt, det var väldigt nervöst i början. Det är så mycket man ska tänka på. Man ska liksom lista ut vem är karaktären, och jag ska lära mig alla repliker. Jag ska gå, ta regi och också tänka själv i hur hade jag reagerat i den här situationen som vi spelar nu. Och jag tyckte det var svårt. Jag visste inte vad jag väntade mig så, men det var jättesvårt. Men nu har jag landat lite mer i det, och jag tycker det är så roligt att jobba med scenerna. Mm. Fantastiskt kul, och också titta på när alla andra jobbar, hur de gör, och jag tar så mycket inspiration ifrån de andra skådespelarna. Ensemblen. Men du har ju faktiskt provat på då, det här är ju vår slagerdrottning, och du har ju provat på lite hennes domäner och sådär. Ja, men i all ödmjukhet nu, snälla Rara. Vi kan inte hur tala. Hur var det då? Jag menar, du var med i förra årets Melodifestival. Jag skulle mena med den, ja. Jag tänkte, ja. Jo, det var ju... Med en sån jäkla slager. En riktig jävla slager. Mm. Ja, visst. Jo, det var ju väldigt skojigt. Det gick ju väldigt bra. Eller hur? Ja. Vi kom ju till, vad heter det, finalen? Ja, eller precis. Vad det var. Jag vill ha ett utlåtande här, Sanna. Ja, det gick ju riktigt jävla bra. Ja. Kanske man kan få se er i en duett i slagarsammanhang. Ja, man vet inte vad som kommer att hända. Nej, men precis, exakt. Exakt. Men det känns ändå som att ni båda två har en ytterligare beröringspunkt, att ni är modiga, äventyrslystna, när vi provar på lite utmaningar. Ja, men det är ju det. Är det något som driver er? Ja, det är definitivt är det någonting som driver mig. Det är utmaningen, och att man liksom vill lära sig saker hela tiden. Det är helt rätt. Utvecklas. Det är enda sättet. Mm. Gör det, just do it. Ja, precis. Så har det varit för mig också. Liksom. Mm. Skolor, scenskolor och sånt, nej. För mig blev inte det så. Jag är väldigt mycket för det praktiska arbetet. Liksom. Och det gör ju att man tycker att det är kul hela tiden också. När man får lov att liksom sätta sig i såna här situationer och bara, det här kan jag inte, men... Jag ska lära mig. Mm. Livsfarligt men spännande, ja, så kan precis. Jag tänka. Ja, det är lite så. Det är så det känns. Det är där som utmaningen ligger. Ja, hur? Ja. Jag vet att ni har ytterligare en liten gemensam nämnare. När du var med i Eurovision så bar du ju en klänning designad utav... Ah. Precis, Camilla Thulin. Och vem är nu Camilla Thulin? Ja, vem är det? Det är den kvinna jag lever med. Ja, ah, härligt. Precis. Och så vet jag ju faktiskt att när ni nu står på scenen tillsammans på Malmö Opera, så är ju den här fantastiska kostymen designad av båda två på en gång i kör. Camilla Thulin. Ja, men det här är ju ett möte som bara var... Vi vinkar. Helt perfekt. Hej Camilla! Jag som då älskar modet tycker att din Camilla Thulin är helt fantastisk. Ja. Det kommer ju bli inte bara en grym musikal här, utan även en fin scenkostym. Ja, hon har gjort otroligt fina kostymer till det här. Det är väldigt tidsenligt och mycket bra. Ja, vad spännande. Mm. Ja, det känns ändå, som jag sa där inledningen, att det är som ett självklart möte mellan er två. Mm. Ska bli vad trevligt! Vad vi gläder mig! Och se resultatet. Ja. Hörrni, är ni sugna på glass? Du, jag är verkligen sugen på glass. Ja. Johan? Ja, jag vet. Ja. Det är ju ganska varmt här. Jag tror det rinner bort fått, här. Och nu kommer Kristoffer också. Ja. Hur mycket glass äter ni under sommaren? Mycket. Ja. Ja. Är det bra för stämbanden? Det tror jag inte. Nej. Men det bryr mig inte om idag. Ja. Eller är det? Ja, det är avsvalkande. Ja, precis. Nu får ni hugga i här. Mm. Vad ska ni mer göra i sommar? Vad har ni för sommarplaner förutom att repetera? Jag har inga andra planer mer än Dr. Zhivago. Faktiskt. Det blir bara Dr. Zhivago. Ja, exakt. Semestern har varit, om man säger så. Ja, semestern har varit. Nu är det bara. Vi har ju bara 4 veckor kvar, eller vad har vi? Ja, jag vet. 5, kanske. 4. Nej, men jag har en ny premiär på Den girige. Just på Dramaten. Ungefär samtidigt som jag har premiär på... Det blir dubbelspelning för din del. Ja, för jag har gjort den där, vet du. Alltså, den sitter ju i ryggmärgen. Mm. Vad tyckte ni om glassen? Det här var ju fantastiskt. Nyttig, hälsosam glass. Vad är det i den? Precis, det där är väldigt enkelt. Det är bara mango och cashewnötter.
som vi mixar på högfart. Mango och cashewnötter. Och då blir det sött av mangon och fett av cashewnötterna. Så det är det som det är ingen grädde? Eller? Ingen grädde. Du har mango och cashewnötter. Och du har fått den här med kokosmjölk och rödbetor och jordgubbar. Och lakrits är det i den. Och sen har du smakat på den där? Jag ska faktiskt göra det. Jag kommer smaka på alla sorterna där sen när jag tar men lite det här öppnar ju nya horisonter för att säga. Tack snälla för att ni har kommit hit idag. Tack alla kära tittare. Imorgon så är Per Nyberg och Jenny Alvesjö tillbaka. Och nästa söndag så är det fantastiska Agneta Sjödin som sitter på min plats. Ha en underbar fortsatt söndag. Och tack för mig.